När jag fyllde år fick jag en robot av mamma och pappa. Den är jättehäftig. Den har massa lampor och coola ljud. Den är min nya favoritleksak. Jag räcker med den jämt. Jag vill inte förrän planeten är säkrare. Vad ska vi göra? Det kan du ju. Det är trasig. Jag förstår. Men det är lite väl elakt, tycker jag. Ja, okay. Har du bättre förslag? Nej. Han kanske tröttnar på det. Det sa vi för 4 veckor sedan också. Vi måste göra någonting nu. Innan vi bryter upp fullkomligt. Okej. Aktivera sektorisk. God dag. Jag är Robotron. Uppdrag mottagning. Omgångsbanan. Ny kurs. AFS.